Hjärtligt välkomna hit. Vi har ju varit klara för Elitserien nu en längre tid, men har valt att inte kommunicera någonting om eventuella nyförvärv, tränarstab och liknande under pågående spel. I fredags avslutade vi serien och idag kan vi ha en presskonferens. Det är det snabbaste vi kan jobba. Jag hoppas alla respekt för det med att bekräfta hur olika saker ser ut. Att vi tagit oss till Elitserien nu är ju helt fantastiskt, det är jättekul. Vi har även lyckats ta oss till Superelit med J20, vilket känns jättebra. Vi har ett J18-lag som vi kommer satsa en hel del på nästa år också. Vi har anställt en heltidstränare till det laget, för att Jens Gustafsson, det vet vi redan om, det har vi gått ut med. Vi kommer dessutom att plocka upp U16 Elit från Örebro Hockey Ungdom till Örebro Hockeyklubb, vilket innebär att vi har fyra lag i vår verksamhet under nästa år. Det känns jättebra och ligger helt i linje med den satsning vi vill göra. Både på juniorhockey och givetvis också det som är förutsättning för att kunna ha ett bra A-lag. Så sportsligt har vi bingo det här året och det känns jättebra. Om man fortsätter med det sportsliga och så har vi då en tränarstab som vi kommer att ha till nästa år. Och det är Patrik Ross. Som vi har skrivit ett treårsavtal med. Patrik kommer här de tre närmsta åren. Det är Håkan Åhlund som assisterande som vi har skrivit ett tvåårsavtal med. Kommer vara här minst två år till. Vi har dessutom Tina Törner som vi har anställt. Som kommer ingå i ledarstaben för nästa år. Och framförallt jobba då med mental träning och personlig utveckling på individnivå. Målvaktstränare för vi diskussion med. Micke Andreasson som har varit där diskuterar vi med, men ingenting är klart än. Så där får vi se hur det blir med. Jag tror vi börjar där och Patrik får börja med att presentera dig själv. Det är du bra på. Hur lång tid har vi? Det är upp till församlingen. Ja, tack så mycket. Ja, fantastiskt att vara här i Örebro. Med tanke på att man har gått upp i Elitserien, påsen Örebro figurerade i högsta divisionen, så att känns fantastiskt, va? För hela Örebro, det är en fantastisk stad med 140 000 invånare och det andas mycket ishockey nu i och med att fotbollen är nere i Superettan, så att nu har man ett elitlag även där och det är hockeyn som är nummer ett, va? Ja, jag kommer närmast från Tröja Ljungby, har varit där två år som huvudtränare. Har även jobbat på hockeygymnasienivå i HV71 under 3,5 år. Har varit assisterande tränare i Elitserien. Även varit huvudtränare i ett norskt lag, Frisk Asker, i Elitserien. Så att jag går in på mitt 10:e år som tränare. Trivs väldigt bra med det. Trivs väldigt bra med att leda en grupp människor. Jag sa till Pontus när han anställde mig att jag gillar att vara i en grupp. Se till att gruppen går framåt. Man utvecklas individuellt och som teammässigt. Och sa till Pontus att jag skulle lika gärna kunna sälja dojor på Intersport. Jag vet inte om du varit nervös då, Pontus. Nej då. Nej, men jag älskar att vara i en grupp. Och hockeyn står ju med naturligtvis jättevarmt om hjärtat. Jag har spelat även 17 år på elitnivå också. Började min karriär som hockeyspelare i HV71. Jag kom upp ganska tidigt som 18 år och spelade 6 elitseriesäsonger. Har varit med som spelare och fört upp två lag i elitserien. Haft förmånen, kanske man ska säga, både Södertälje 96 och Mora IK 2004. Där ser du mer av assisterande tränare i elitserien också. Såg mina begränsningar och lag i tid. Så att man slapp och se ut patetiskt när man skulle spela en elitserieklubba. När man började närma sig 35, så att då la jag av. Ja, så ser det väl ut lite grann. Ni har väl massa frågor antar jag, så att ni får väl... Vi tar frågor sen efteråt. Håkan kan presentera dig också. Ja, Håkan Åhlund då. Örebro-kille från allra första början. Ser ju det här som en ynnest att få vara med Örebro när de har gått upp i Elitserien och gjort den här otroliga resan som de har gjort här under ett par år. Och det ska bli jätteroligt och det kommer bli en jätteutmaning för oss, Patrik och hela Örebro Hockey så att säga, för att ta sig an den här elitseriekostymen. Men det ser vi fram emot. Spelarkarriär då, säkerligen en 15-20 år på elitnivå. Har ju tillhör historien, som jag sa till grabbarna här, deras är också historia idag.
det man har gjort. Tränarkarriär, 5 år i Kumla division 1, varav 2 som huvudansvarig de sista 2 åren. Så ser det ut, och vad det beträffar Patrik som mitt samarbete så har det väl inte riktigt satt sig 100 än, utan det är väl någonting som vi jobbar på varje dag, hur det kommer att se ut när Patrik har det sista ordet såklart, men det kommer bli jätteroligt, och så ser det ut, kort och gott. På ledarsidan vill jag komplettera med en sak som jag förbesåg. Mattias Mattsson är kvar som fystränare. Jag har skrivit ett nytt 3-årsavtal med honom, så att han kommer vara här de kommande 3 åren, vilket känns jättebra. Vi är kanonnöjda med hans jobb. Har i år nästan varit helt förskonade för överbelastningsskador, vilket är ett bra kvitto till fystränare att man lagt upp det på ett bra sätt. Och också med den ökningen av fys man varit under det här året. Så att det känns riktigt bra. Så han är också kvar där. Spelarsidan, det som är klart just nu, där vi har, och så kommer det vara. Ni ringer mig i stort sett varje dag om olika spelare som sägs vara på gång till Örebro. Och vi kommer att fortsätta att ha den policyn att vi bekräftar när det är helt klart. Och när vi har kontrakt med olika spelare. Henke Lundberg, vår målvakt, som började säsongen utlånad till Arlanda i år. Och har gjort det jättebra när han blev tillbaka, när han kom tillbaka hit till Örebro. Har skrivit på ett nytt 3-årsavtal, så han kommer vara här de kommande 3 åren. Johannes Jönsson, som vi har haft som tredje keeper i playoff och kvalserie. Dessutom har förstått några matcher i kvalserien och gjort det på ett väldigt bra sätt. Han har skrivit på för de kommande 2 åren. Så han har ett nytt 2-årskontrakt med. Tim har 1 år kvar på sitt kontrakt. Så 3 målvakter har vi kontrakterade i dagsläget. Nick Plastino, som de flesta redan har skrivit om att han tros vara på gång till Örebro. Så är det. Han har ett avtal med Örebro Hockey och kommer att representera oss under kommande säsong. Vi har ett 1-årsavtal med honom. Conny Strömberg har vi förlängt med. Ja, Conny själv var det duktig att berätta, tror jag. Han vill inte vänta till idag. Men det är givetvis jättekul att Conny får spela i Serie Hockey nu. Och vara med på den här resan tillsammans med oss i Elitserien. Vi har skrivit ett 1+1 året kontrakt med honom. Robin Dahlström, norsk landslagsman. Tidigare kamperat ihop med Patrik i Troja. Har vi skrivit ett 2-årsavtal med. Så han kommer att representera oss de kommande 2 åren. Det är det vi har klart i truppen. Förutom de befintliga som har avtal. Även kommande säsong. Så att det är det vi kan säga om truppen i dagsläget.